indikering av farliga ämnen. Okej, grunden för indikeringsutrustning då på en första bil. Explosimeter med kombinerad syrgasmätare. Syrgasmätaren mäter ifall att det lägre syrehalt än normalt. Och då kommer explosimetern inte varna tidigt nog. Går du in i för syrefattig miljö med filtermask kan du torska också. Så det är jättebra att ha de instrumenten integrerade med varandra. När det gäller RN-insats, alltså radiologiska olyckor, intensimeter behöver man ha med sig för att veta att det här är radioaktivt. Man får en varning där. Att kunna mäta temperatur utan att behöva röra någonting är viktigt vid flera olika insatser. Just kunna logga hur temperatur förändrar sig på ytan av ett föremål, en behållare och sånt. Till det kan man använda värmekamera och ett vanligt protokoll. Eller så kan man använda sig av en liten enkel tempgun för att mäta yttemperatur och logga det här med tiden. Så man ser hur det här förändras. Sen har vi kommit in på lite billiga enkla grejer och det är indikeringspapper. Ett bra pH-papper, det är någonting som en höjdare har med sig ut. Det här pappret är helfärgat och kommer att få ett omslag i hela sin färg. Det är toppen. Det är väldigt enkelt att se och det är väldigt lämpligt för det vi vill använda pappret till. Det finns pH-stickor också, men det här är vad vi föredrar. Det här ska ju då fuktas i vatten då för att kunna ta upp sura ämnen och basiska ämnen ifrån luft, så att det kan vara värt att tänka på. Så man ska ha med sig destillerat vatten för att fukta om man ska använda för indikering i luft. Vi har även ett fluoridpapper här, ett F-papper. F-papper kan användas torra, de kan användas fuktade med destillerat vatten för luftupptag. Och man kan också använda dem aktiverade med en molarisk saltsyra om man behöver ha riktigt hög upptagning. Vi kommer att vid insats då att använda dem oaktiverade, alltså bara duschade med vatten, med destillerat vatten. För vi har inte behov av den här extra känsligheten. Är det så att man vill göra en kontroll efter en insats, titta på glasytor, plåtytor, se om har det här funnits fluorider för att kunna ge den informationen till sjukvården, då kan det vara lämpligt att använda en molarisk saltsyra, duscha på papperna med ordentliga nitrilhalska på sig och sen trycka mot ytan och se om man får ett gult färgomslag. Får man gult färgomslag på ett fluoridpapper, då har den indikerat att här finns det fluor i luften eller på en yta. Sen har vi det sista pappret här. Det är kaliumjodatstärkelsepapper. Ett billigt papper och väldigt enkelt för att hitta oxidationsmedel. Så att doppar man det här i en vattenlösning av något pulver eller någonting man har hittat och ser att man får färgomslag på det här, ja då finns det i det här någon form av oxidationsmedel och det kan vara en indikation på att det här kan vara något annat än potatismjöl. Kanske någon explosiv blandning eller någonting sånt. Så den är bra att ha med sig också. För att applicera och använda det här, en duschflaska med destvatten för att duscha på papperna när man har tejpat dem på masken. En bra tejp, vi har valt en vanlig silvertejp och så tar man typ en centimeters remser av den och använder för att klistra på masken eller på masksargen så är man i mål där. Börja med att kontrollera mätutrustningen. Starta upp utrustningen och gör funktionskontroll. Tejpa pH och F-papper på maskglasets utsida och spraya dem med destillerat vatten. Gå med påslagna instrument. Övervaka explosimeter LEL och normal syrehalt som normalt sett är 21% samt intensimetern. När du är inom 5 meter från ämnet, mät 10 sekunder vid mark och 10 sekunder högt. Gå mot plym eller misstänkt utsläpp långsamt medan du kollar instrumentet lågt och högt. Vid LEL-varning via explosimeter återgå omedelbart med all utrustning som är EX-klassad. Vid utslag på mer än 10% av underbrännbarhetsområdet, varning, risk för antändning och explosion.
gå bort från området, utrymme området så fort som möjligt. Lägre än normal syrehalt, som är 21%, kan vara tecken på att annan gas avges som tränger undan luft. Om inget utslag ges på explosimeter, mät joniserande strålning runt hela föremålet. 0,1-0,3 mikrosievert per timme motsvarar normal bakgrundsstrålning. Över 1 mikrosievert per timme indikerar ett förhöjt värde. Mer än 100 mikrosievert per timme är avgränsning för hetzon. Färgomslag på fuktade pH och F-papper på maskglas innebär fara. Vid vätskeutsläpp, doppa pH och F-papper i vätskan och tolka eventuellt färgomslag. Mät temperatur på marken och på ämnet eller dess behållare med ett par minuters intervall. Förhöjd temperatur kan indikera en reaktion i ämnet, vilket kan innebära fara för insatspersonal.